I oktober i fjol fattade landstingsstyrelsen i Västmanland beslut om att införskaffa en operationsrobot. Idag visades den nya roboten Leo upp för media. Leo, som kostat cirka 27 miljoner kronor i inköp, medför många fördelar för patienterna. Återhämtningen efter operation går snabbare och den bidrar också till mindre blödningar och minskad smärta. Även arbetsmiljön förbättras för kirurgerna med mindre fysisk påfrestning samt bättre åtkomst och sikt vid trånga förhållanden. Robotkirurgi i sig är ingen nyhet, men det som är unikt med utrustning i Västerås är att operationsbordet följer med operatörens rörelse. Det är Västmanland först med i Sverige. Leo ska i huvudsak användas inom kirurgi, urologi och gynekologi. Vi vill kunna erbjuda våra patienter den bästa och mest utvecklade behandlingstekniken och behandlingen som finns för de olika sjukdomarna. Och fler nyheter från landstingsvärlden. För nu ska landstingets medarbetare få en bättre arbetsmiljö. Sjukfrånvaron bland landstingets medarbetare i Västmanland ökar oroväckande, såväl korttids- som långtidsfrånvaron. Därför kommer landstinget Västmanland nu att påbörja en satsning för att förbättra arbetsmiljön. Kostnaden för 2016 beräknas till 1,5 miljon kronor och pengarna ska användas till stödresurser för att utveckla hälsofrämjande arbetsplatser och till att minska sjukfrånvaron. Det handlar bland annat om stöd från företagssköterska, hälsoutvecklare, processledare inom rehabilitering samt HR-konsulter. I samband med sportlovet kommande vecka bjuder Länsstyrelsen Västmanland in till Örnskådning nu på söndag 28 februari vid Ängsö, några mil öster om Västerås. Men havsörn kan man även skåda längs större delarna av Mälaren, inte minst vid Galten. Tar man sig ut och kan blicka ut över rännan, isrännan, då, så tror jag nog att man kan se örn hela vägen från Stockholm till Köping. Havsörnarnas återkomst och utbredning i Mälardalen glädjer. Idag uppskattar Marcus att vinterbeståndet kan uppgå mellan 70 och 100 individer. Men det är inte så väldigt länge sedan som arten i princip var utrotad. Först och främst var det ju jakt. Tidigt 1900-tal så var det ju jakten som var den springande punkten. Sen kom ju miljögifterna på 50-talet som var en riktig nådastöt för havsörnsstammen här omkring då, i hela Sverige. Hela Europa kan man väl säga gick det väldigt dåligt för. Hur pass illa var det? Det var riktigt illa. Den var på vippen att försvinna från svenska faunan. Nu är det ett ganska gott bestånd får man säga. Det är ett ganska stort bestånd. Vi har ett 5 häckande par ungefär emellan. Men det är, nu under vintertid så är det bra många fler individer som rör sig i Mälaren då. Genom bland annat en omfattande och ideell utfodringsverksamhet med giftfritt kött under 1970- och 80-talen lyckades man stabilisera den svenska havsörnstammen. Och en som ofta har närkontakt med havsörn är yrkesfiskaren John Berglund från Borgosund. Om man tittar här ute nu runt Borgosund så har vi i alla fall ett par som jag vet häckar på en ö här ute som finns där, och de ser man ju var och varannan gång man vittjar fiskeredskapen, och speciellt tidigare på våren när det är väl lättare att se dem, då är det inte lika mycket folk i rörelse här ute, så då är de lite modigare också. På vintern då ser man ju som flest av dem, och då tror jag att jag räknat upp till 14 stycken runt omkring mig samtidigt i alla fall. Och John gör som många andra yrkesfiskare i Mälaren för att få havsörnarna att trivas. Att helt enkelt mata dem. Det är mäktigt när de kommer. De är stora och de är... Ja, det blir väl lite, man har lite, jag vet inte vad man kallar det för, lite ett speciellt förhållande med dem. För oftast när man står och vittjar nät eller ryssjor eller något sånt här så... då kan man reagera på att måsarna låter annorlunda rätt vad det är. Och det lär man sig att höra och då kan man liksom rikta blicken upp att ja, det är dags. Och då får man ju slå en brax i båtkanten, en lagom stor då, som man kan få med sig och slänga ut. Men de har ju sin, de är ju ganska väldigt, eller de är ju väldigt försiktiga ska jag väl säga. För att man kan inte stå och titta på dem för länge när de ska ner och ta fisk och sådär. Då skiter de i det. Då blir de oroliga, då drar de. Hur pass nära har du varit då? Jag tror jag har räknat ut att jag har varit 30 meter ifrån som närmast.
På söndag med start klockan 10 kommer Marcus Renberg och hans kollega Alf Eriksson på Länsstyrelsens naturvårdsenhet att finnas på plats vid Ängsö och Grisfjärden för att berätta mer om havsörnar och andra intressanta fågelarter för intresserade. Och just örnskådningen är populärt och brukar locka flera hundra besökare. Vad är det mäktigaste då med en havsörn? Ja, det är ju storleken faktiskt. De är stora och fina att titta på. De är riktigt maffiga. När man kommer så pass nära också, när man ser den här vingbredden och stora kroppen. Och det är häftigt att se faktiskt. För när de är på långt håll så ser man inte riktigt storleken. Man kan ju se en kråka som sitter bredvid och ser väldigt liten ut. Men när man kommer nära, då är de maffiga. De låter ju lite fjantigt bara. Men det är en spännande stor fågel. Den är som en dörr som kommer flygande, brukar jag säga. 2,40 mellan vingspetsarna. Så att det är en ståtlig fågel. Imorgon lördag med start klockan 15.00 är det åter dags för spel i Basketettans fortsättningsserie i Kolbergshallen. Serieledarna Köping tar emot Vätterbygden Highlands från Huskvarna. Vätterbygden hemmabesegrade Köping i början av december i fjol i en tuff och lång fight som slutade 92-88 efter förlängning. Ett returmöte med revanschlusta från Köpingslaget kan man förmoda. Vi direktsänder matchen i TV och på webben med start alltså klockan 15.00 imorgon lördag.